Det vi började redan förra året var att ha en dialog innan matcherna med supportrarna, där vi framför vad vi önskar från deras sida och de får komma med sina synpunkter, vad de önskar för att det ska bli bra. Det här gjorde ni förra året också, då var det ganska mycket bråk ändå. Tyvärr så är det så, men vårt mål är att med dialog ska vi komma till en bättre förståelse för varandras, vad ska man säga, de får vårt arbete och vi får deras behov och önskemål. Men sen i slutändan är det vi som dömer av i förhållande till säkerheten.